igår här på kontoret så var det ganska varmt faktiskt. Det var väldigt varmt till och med. Vad var det? 29 grader? Jag vet uppe någonstans och toppade runt 29 grader. Ja. Och nämligen som så att vår hyresvärd här, de måste tydligen gå och sätta på luftkonditioneringen manuellt varje vår. Och de hade inte gjort det. De tänkte att vi tar det sen. Så vi ringde, de fixade. Idag är det betydligt bättre. Men vi fick lite mothugg på Facebook så här med. Det var någon som jobbade i någon form av smältverk och han tyckte att 29 grader, lite så. Det är typ så här bara, om man jobbar i ett smältverk, då får man nästan ta att det är varmt. Ja, det är lite svårt att testa temperaturer på grafikkort i alla fall. När termometern springer iväg. Det blir lite så här, fan vad varmt allting blir. Och så blir det konstiga värden. Då får den så här på nackdelar. Ja. Dåliga temperaturer. Ja, alla fungerar dåligt på sommaren står det. Inte bra, inte okej. Okay. I alla fall, idag är det svalare. Det är extremt mycket svalare. Det är nästan så jag står och fryser här med mina shorts. Ja, jag också shorts. Det är till emot dresscode att ha shorts på sig. Ja. Dels framför kamera och dels på kontor. Speciellt när man får business, inte ha det. Liksom. Nej. Business, vi är extra mycket business. Vi är extra mycket business. Olika anledningar. Men i alla fall, ni ser ju inte shortsen ändå tror jag. Så det är ganska lugnt faktiskt. Det är ingenting som kan bli offended av håriga ben. Nej, eller... precis. Ja. Jag kan ju titta ner och bli offended själv. Ja, precis. Känns inte bra. Emil är offended, men inte ni. Jag är kränkt! Det är inne att vara kränkt. Det är faktiskt det. Populärt. Kränkt. Ska vi hugga in på dagens smörgåsbord av nyheter? Det istället för att prata om det här med att vara kränkt. Jag känner mig kränkt av den här lanseringen som kommer nu. Jag känner mig faktiskt väldigt kränkt av den här lanseringen. För det vi pratar om är Intel Haswell Refresh. Ja! Tillsammans med då styrkretsen Z97. Z97 har vi pratat en hel del om innan. Eftersom den här lanseringen var någon form av cirkus. Så att Z97 kom först. Fast det gjorde den inte. Fast det gjorde den. Ja. Lite så. De skulle ha kommit samma datum egentligen. Men ja, det blev inte så helt enkelt. Nej, alla började läcka sina Z97-moderkort och det verkar som att inte så till slut så bara fanns allt. Jag tror till och med de såldes. Ja, absolut. Ja. De fanns i butik innan lanseringen liksom. Men vi har ju pratat en del om Haswell Refresh också. Och som tonen har varit på våra röster när vi har pratat om det har kanske varit att det är inte så mycket nytt med Haswell Refresh. Och nu med facit i hand, det är inte så mycket nytt med Haswell Refresh. Nej. Det är inte en ny arkitektur det handlar om. Nej. Vid samma klockfrekvenser som Haswell så presterar de som Haswell kan man väl säga. Och det som är intressant eller ointressant från hur man ser det är att den här första omgången Haswell Refresh som kom ut handlar ju då om låsta processorer, alltså inte K-modeller. De är inte tänkta för överklockare. Och det som också är intressant slash ointressant är att de inte har den här nya timmen som det pratas om att Devil's Canyon, alltså K-CPU-erna ska få, utan det är i princip samma CPU som Haswell. Precis, med någon form av kylpasta mellan den här heatspreaden och... Ja. Så, vi körde igenom dem i våran testsvit. Det var väl inte så jättemycket. Vi fick in två modeller, en i5 4690 som ersätter i5 4670 och en i7 4790 som ersätter 4770 ändå sedan tidigare. Respektive modell är 100 MHz högre klockad än sin föregångare. Jag tror det kan vara till och med 200 på en av dem. Kan var det 200? Ja, jag kommer inte ihåg. Okay. Kanske till och med var 200 på en. Jag hade att en toppade upp på 4 GHz, för den var 3,9 tidigare. Ja, det kan nog stämma. Det är i alla fall väldigt, väldigt små skillnader det handlar om. Ja, så det syns ju lite i vissa staplar att de är 100 MHz högerklockade, men det är ju ungefär det som är grejen. Precis. Ja. Och överklockningsmässigt är det inte så spännande, för man måste överklocka med moderkortets bussfrekvens. Just enkelt. Och det tar stopp där ganska snabbt eftersom flera olika bussar är knutna till samma frekvens där. Precis. Så, det var väldigt svårt att sätta ett omdöme på den här processorn. Det är inga dåliga processorer, men samtidigt så är det... Det är som att sätta betyg på samma sak en gång till. Så vi valde väl att helt utelämna egentligen för- och nackdel och allt sånt och bara skriva en liten sammanfattning. Det här är det. Men det som är på gång är ju K-CPU-erna. Ja, precis. Och det är väl det alla väntar på egentligen. Så fram till dess, alltså vänta om man är ute efter någonting nytt och vill överklocka framförallt då. Är väl... Precis, för det finns ju potential då, speciellt om de får ett nytt värmerenare material, att de kommer vara betydligt trevligare för överklockare att använda jämfört med Haswell. Ja, precis. Så det kan ju vara intressant.
att vänta på. Några som är väldigt glada åt den här lanseringen är moderkortstillverkarna däremot, som får pusha ut så många olika nya modeller med den här Z97-styrkretsen då. Z97-styrkretsen är inte heller så mycket nytt tyvärr. Nej. Den har ju en nyhet, och det är det här officiella stödet då för M.2-standarden. De här små SSD-kretskorten man kommer kunna köpa. Det finns inte så jättemånga sådana i handeln. Vilket ironiskt nog inte alla Z97-moderkort har. Nej, vilket är jättekonstigt. Det är typ så här, vi gör en som en refresh-modell av den föregående års, men det är ingenting nytt. Nej. Egentligen. Ja. Så det är väl det. Det är i princip det handlar om med Z97, även om du, som du sa, moderkortstillverkarna tar tillfället i akt att rulla ut väldigt mycket nya modeller. Precis, och vissa slår till och med på den stora trumman och kör SATA Express på moderkorten. Vissa till och med direkt till styrkretsen. Det finns ju inga SATA Express-enheter, så det är ju... Ja, det är... Ja. Någon gång kanske. Också så verkar det vara mycket fokus på ljud. Ja, jättemycket fokus med de nya moderkortsserierna. Det verkar vara det som det är dags att sticka ut på den fronten. Även lite andra Asus kör med NFC och kiladdare. Oh, det verkar vara features som gäller för den här generationen kanske snarare än någon form av prestandafokus. För att jag kan tänka mig att prestandan är ganska så likvärdig mot förra generationen. Ja, precis. Men ska man köpa ett nytt moderkort och bygga någon form av Haswell-system och det kostar ett Z87 och ett Z97 kostar lika mycket, finns det ingen anledning att välja Z87. Nej, precis. Kanske inte finns någon anledning att välja Z97 heller. Men, Det finns ju vissa uppgifter som talar för att Z97 då ska få någon form av officiellt stöd för Broadwell. Så det är väl det i sådana fall om man skulle tala för något av dem. Men det är en väldigt, väldigt, i allmänhet en väldigt ljummen uppdatering. Så enkelt är det ju bara. Det är svårt att bli ordentligt upphetsad över den. Det kan hända att KCPU-erna vänder på det här när de kommer i sommar sen. Men som det ser ut nu än så länge så... Jag är not excited. Nej, det var... Ni kan tänka er hur roligt det var att testa de här grejerna också. Man sitter i så här 2-3 veckor och verkligen pumpar för att få ut resultat. För att testa en CPU som... Ja, den är inte så ny helt enkelt. Men det som är fördelen med att vi testar det så mycket nu är att när KCPU-erna kommer så... behöver vi inte göra så mycket då. Nej, precis. Det tycker vi är bra. Det är ju kanon faktiskt. Men när vi ändå pratar om KCPU-erna, Devil's Canyon. Yes. Det har ju läckt lite uppgifter om dem här. Det har det gjort faktiskt. Och det som framförallt som fångade mångas blickar var ju då att de kommer gå upp i upp till 4,4 GHz. Ja, exakt. Vanligtvis så brukar de ju bara ta de vanliga modellerna utan K, köra exakt samma klockfrekvens på dem fast de är upplåsta. Nu vrider de alltså troligtvis upp klockfrekvensen till 4 base och 4,4 full turbo på den här toppmodellen då, 4790K. Och det är väldigt högt för att vara Intel CPU:er på senare år. Så det betyder mycket prestanda även oklockat, alltså direkt ur kartong. Om det dessutom då kan kopplas till att strömförbrukningen inte springer iväg så blir det ju väldigt intressant. Verkligen, även för de som inte är intresserade av att klocka skiten ur den. Så jag höll ju på lite med det här, vi pratade om det. Jag körde min 2600K hemma, jag körde den i 4,5 GHz med alla kärnor. Och satt och benchade den lite och insåg att den presterar ungefär lika mycket, så, eller lika bra som den här 4790 vi testade nu i sin stock. Precis. Det är lite skillnad, men det är ingen jättestor skillnad. Det är på ungefär samma nivå. Och det stämmer bra då med att IPC:n har blivit bättre under de här generationerna. Så i princip skulle jag kunna slänga ut min 2600K överklockad som drar rätt mycket i 4,5 GHz och ersätta den då med en CPU i standardfrekvens. Speciellt då kanske den här kommande KCPU:n och kanske till och med få en liten prestanda boost. Ja, just det, precis. Och samtidigt då vara betydligt snällare mot kylningen i datorn. Så det är ju på det sättet intressant. Så det har ändå hänt lite sen Sandy Bridge, även om i ren råprestanda man fortfarande kan få ut ungefär samma sak. Men det är betydligt snällare mot energiförbrukning. Ja, precis. Det är ändå kul om man kollar. Det är väldigt många som sitter på 2500K eller 2600K fortfarande. Det är fortfarande jättetrevliga CPU. Ja, alltså prestandamässigt så finns det tyvärr ingen direkt anledning att byta upp sig, skulle jag säga. Nej, så det på processfronten. Det känns som mycket skiftar fortfarande mot bärbart där. Alltså det är där det finns mycket att hämta med batteritid och både prestanda och batteritid. Nej, min 2600K, den får man ett tag till. Den sitter där, den gör sin grej. Ja. Måste dock byta kylare på sikt här. Någonting är trasigt med den kylaren jag har. Men det är lite så att man jobbar med det här varje dag så man inte liksom... Datorn hemma, den är där. Den är helt prioriterad. Den gör sin grej där. Så länge den funkar är jättebra. Men det är någonting för kylaren...
det börjar bli väldigt varmt här märkt. Kylaren går upp i varv och låter jävligt mycket när jag typ surfar och sådär. Men den är stabil än så länge så jag är nöjd. Men någonting där som borde... Som liksom borde. Jag borde undersöka det här någon dag. Vilken dag som helst. När som helst. Ska jag ta tag i det här. Vilken dag som helst. Jag bytte till och med CPU-uttag där under våra tester. För vi behövde en 3770 tror jag det var. Körde in en 3120 eller något sånt där. Så dubbelkärnig historia. En jävla skillnad alltså. Var det inte, ja, din dator den byter skepnad ofta. Ja, precis. Det är mycket saker som åker in och ut ur den. Helt min enkelt. Bara är där. Den gör sin grej. Ja, exakt. Den står där, snurrar. Nej, men man blir lite avtrubbad på det sättet. Eftersom vi håller på så mycket med det här på jobbet. Exakt. Så när hemma så, det är skönt om det bara fungerar faktiskt. Precis. Tråkigt, men sant kan man väl säga. Broadwell då? Broadwell, ja. Den har varit försenad och det är kanske lite därför vi fick se det här Haswell Refresh nu. Men det kommer komma till bärbart till att börja med i alla fall. Och de säger att de kommer ha modeller ute till julhandeln som man ska kunna köpa då bärbara datorer med Broadwell. Där de däremot inte säger någonting om kvantiteter, eller hur? Nej, exakt. Det kan vara typ så här jättefå modeller i jätteliten utsträckning. Ja, vi får se. Men de har ju lovat här nu då att det ska bli så, så det får man väl tro på det. Sen är ju alltid frågan, är det värt att vänta? Ja, precis. Det är ju det. Liksom. Behöver man en bärbar dator nu så behöver man kanske köpa en bärbar dator nu. Men har man inget akut behov så absolut, det är bara att se. Broadwell ska ju ge bättre batteritid bland annat, pratas det om. Så även om Jakob, som är den som mest insatt i bärbart av oss, han tror att det kommer inte bli ett lika stort hopp mellan Haswell och Broadwell som det var mellan Ivy Bridge och Haswell. Nej, precis. På den för de optimeringarna är redan gjorda liksom där. Precis. Det är egentligen mest krympningen. Som... Ja. Så, men vi får se vad som händer där. Däremot den som sagt vill ha till desktop, Q2 2015. Ja, får vänta lite till helt enkelt. Så. Och då ska ju då man ska ha det här Z97-moderkortet och vara redo. Exakt, så är det. För kanske eventuellt kommer det till styrkretsen, men vet det liksom. Ja. Vad blir det då? Z107? Ja, Z107. Det är grymt bra. Eller så får de byta, Z-at få bort, nytt X. Nej, X har vi redan haft, fan. E, kört också. Ja, B, också kört. Ja, fan, nästan alla. De är i alfabetet i slutet. Vad händer med alla bokstäver liksom? Ja, det. Vi kan ha Ö, det är inte använt än. O funkar. O. O97. Det blir jättebra. O97. Det pratas även en del om AMD. Dock handlar det inte om CPUer. Nej. Det handlar däremot om grafikkort och det handlar om Tonga. Tonga. En ny GPU som är på G. Men inte i den översta prestandaklassen. Nej. Utan den ska ersätta Tahiti som är en långkörare som används bland annat 2TX och 280. Så det är det snackas om. Och de säger att det ska vara någon form av nedskalad version då av Hawaii som är toppkretsen, där man har minskat på minnesbussen bland annat till 256 bitar. Och det är det som sägs om Tonga, om det är rätt eller inte, har ingen aning om. Nej, precis. För de första var att den skulle ersätta Pitcairn och de här 270X, 270. Sen var det, nej, så är det inte. 280 är det. Mm. Ja, och sen slutade vi med att det är den bästa kretsen i världen. Jag är lite fundersam på det här med namnschemat, känner jag. Ja. Säg att det kommer att den ska faktiskt ersätta, säg 280X nu. Vad kommer det heta då? De kan ju inte döpa det till R9380X. Nej, det kan de inte. För att de har ju redan hittat på att 280X faktiskt är samma generation som Hawaii, vilket inte är sant. Nej, det är precis. Så de har ju förstört sitt eget namnschema. Det var ju det första de gjorde. De har skjutit sig själv i foten. Det ska se ut så här, och så gör vi inte så. Det första vi gör. De borde ju ha döpt det till 180. Ja, eller jag har sagt det hela tiden. Det skulle heta alltså, 180. Ja. Men nej. Det ska vågar vi gissa på ett 285? Nej, men det är ju dumt så bara sjunger om det. De har en ny GPU och gör... Alltså, då har de ju förstört sitt eget namnschema så fullständigt. De måste ju ha en lösning på det här. Men det är som att de slängde på X2 på slutet. Det var inte heller... Nej, det var inte heller... Man bara... Nej. Nej. Vi var ju på ett pressevent ett år sedan, jag och Jakob, där de pratade så varma om det här nya namnschemat och berättade hur genomtänkt det var. Och sen någon frågade, men varför kom den här tvåan för sig 280X då, som inte ens var, fanns då? Men, och de typ, vi pratar inte om kort som inte finns. Vill inte prata om det. Det är konstigt, vi har pratat om det innan, om dess nya namnschema. Bra i teorin, genomförandet, lite åsikter på det. Ja, inte riktigt. Nej. Så det ska bli intressant att se vad det blir av Tonga och vad det heter. Ja, de säger efter sommaren ambulans. I alla fall, säger de. Tonga, ambulans. Efter sommaren. Just det. Det kanske behövs en ambulans efter sommaren. Jag tror fan det. Alltså. Det beror på om det blir en hård semester eller inte. Nvidia
håller på med GeForce Titan Z. Pratas det. Mycket om det. Jensen har hållit upp det på bild, alltså. Viktigt. Han visar att han är nöjd. Man får med en bit av hans jacka när man köper det. Ja, ni vet, hela delen. Som en Tegra ungefär, fast annorlunda. Exakt. I alla fall, det skulle lanseras här för några veckor sedan. Sen skulle det skjutas lite på. Och nu är det väldigt tveksam om Nvidia kommer lansera det alls. Ja, det senaste. Ja, faktiskt. Det är lite oklart. Vi gick väl ut någon gång och sa, men nu ska det lanseras i slutet på den här veckan. Nu jävlar. Ja. Nej. Och sen så bara, men det kommer nästa vecka. Nej. Ja. Och det är ju inte vi som hittar på det här, utan det är uppgifter vi får. Ja, vi får till exempel Nvidia. Och de bara, jo, men nej. Och de flesta är väl överens om att problemet heter Radeon R9295X2. Ja. Som lanserades med prestandanivå och en prislapp som gör att Nvidia har lite svårt att matcha det med Titan Z så som de hade tänkt sig det här kortet. För det skulle ju vara skitdyrt och rent krasst prestera sämre i de allra flesta fall än 295X2. Precis. Det är ju svårt att göra ett dubbel-GPU-kort som ska tävla mot ett annat dubbel-GPU-kort som är vattenkylt dessutom. Ja, då är det kanske så här att men det är smidigare att montera, visst och hej och, men när det kostar det 3 gånger så mycket. Ja, det går det liksom inte svår... att rättfärdiga det riktigt. Sen har det varit mycket prat om Titan Z, att det riktar sig mer mot CUDA-utvecklare och sånt. Ja. Fast läser man på Nvidias pressmaterial så gör det inte det. Det står att det är det ultimata... gaming experience. Precis, så att... De försöker på något sätt rikta det till gamers och jag tror att det är där någonstans de själva har insett att vi kommer inte sälja det här kortet alls. Nej. Och det kommer bli sågat i alla reviews. Yep. Så att, ja, jag tror att det kanske är en bra idé att de inte lanserar det här utan håller på det och håller på det. De håller på det helt enkelt. För all framtid. Antingen det, eller bygger om det och ser vad de kan göra med det. Om de kan pressa upp klockfrekvenserna. Ja, precis. Eller, någonting i den stilen. Någonting. Istället. För skulle det lanseras så som det såg ut på pappret för några veckor sedan här, då hade det antagligen blivit såg på den. Precis. Av ganska många recensenter. Det var ju någon kinesisk tidning eller någonting som hade publicerat lite siffror som var dels väldigt konstiga. Ja, väldigt de var siffror. Lite missvisande. Vi kunde inte få det gå ihop i alla fall. Även med... Liksom, även om det är väldigt nedskalat. Det var lite för snabbt i vissa tester. De siffrorna var inte riktigt... De stämmer inte överens med uppgifterna Nvidia har gett ut innan, så att säga. Nej. Med total beräkningskraft och sådär för Titan Z. Så någonting lustigt var det. Ja, precis. Det var det, helt klart. Men uppenbart finns det ju samples ute. Antagligen så har de här, till exempel den här tidningen då, förberett det här testet för att de fick det här lanseringsdatumet och NDA och alltihopa. Och sen var tidningen redan i tryck när den video ändrade sig. Så att, aj då! Hoppsan. Ja. Det är sånt som händer när man ändrar sig i sista sekund. Exakt. Men vi får se. Jag saknar helt ärligt inte Titan Z så mycket för att jag tycker inte det verkar bli ett konkurrenskraftigt kort egentligen på något sätt. Nej, jag har svårt. Speciellt med den prislappen som sagt. Precis. Jag menar, den som har plats kan ju pluppa i 2780 Ti och vara glad. Ja, exakt. Eller 2780 för den delen, det räcker nog det utmärkta också. Ja. Ja. Det om det. Grafikkort vidare. Mm. Asus har rullat ut en ny grafikkortserie som heter Strix. Det namnet alltså. Vilket får mig att tänka på, finns det inte typ Strix Television som ett produktionsbolaget här? Det är Robert Aschberg tror jag som står bakom. Som har någon form av marmor och block som täcks. Skitfult! Det är en kvarleva från så här segertiden på 90-talet. Den bara... Ja, det var inte bra. Det ser... Undrar om de har kvar den fortfarande. Undrar om de ens finns. Jag vet inte om de har slagit sig ihop med MTG på något sätt. Eller hur det var. Jag kommer inte ihåg. Det fanns Strix i alla fall. Det här handlar inte om television. Det här handlar om GTX 780 och R9280X. Ja. Och det är då semipassiva kort. Det är det som är det. Ja, precis. Det är det som är the shit liksom. Och det här är ju ändå en ganska ny grej. Det är konstigt att det inte har gjorts tidigare på sätt och vis ändå. Jag menar, det har ju funnits strömsnåla kort förut. I alla fall i de lägre prisklasserna. Men tanken är då att fläktarna ska kunna sluta snurra när de körs i exempelvis 2D-läge då, där man bara sitter vid skrivbordet då. Så när GPUn är under 65 grader, då ska fläktarna kunna sluta snurra. Ja. Och det är väl ungefär det. Och så var i kommentarerna kändes det som att folk missförstod lite. Men om man belastar kommer ändå fläktarna snurra. Jo, men det är inte det som är poängen. Nej. Utan när du sitter vid skrivbordet, surfar, läser dagstidningen på nätet, då vill du inte att det ska låta för din dator. Fast det gör det ändå för att det är en sjukt dålig flashbanner. Precis, som kommer igång där och bara wow. Precis. Alltså. Ja, men i teorin. Det är bra i teorin, det är det absolut. Det är intressant också att det är ett 780
Och ett 280X. Det är så här. Mm. Ja, det är lite olika. Ja, just det. Ja. Klass, ja. Men. Så ser det ut. Och huruvida det här blir ett bra eller ett dåligt kort kanske vi får veta i framtiden. Ja, precis. De säger Computex som är mycket annat just nu. Computex. Computex. Vi ska prata om det sen. Det finns på vår planering här. Det är en etta. Vi pratar om Microsoft istället kanske. Ja, absolut. Microsoft har lanserat Surface Pro 3. Det blev ingen Surface Mini eller Surface Pro Mini eller whatever. Mini Surface helt enkelt. Enligt uppgift så ändrade sig Microsoft i sista sekund och sa screw it, vi kör bara Surface Pro 3. För den här minigrejen är inte tillräckligt attraktiv och nej, det blir ingen CD. Utan istället i alla fall Surface Pro 3. Den efterföljer Surface Pro 2. Ja, precis. Ja. SP2. Ja. Surface Pack. Surface Pack. Ja. Och det är en massa nya grejer med den här. Den har en större skärm på 12 tum. Exakt. Den har aspektration 3.2. Ja, precis. Så den är alltså lite högre kan man säga. Upplösningen 2160x1440 pixlar. Alltså inte 2560 utan 2160. Ja, 2160. Udda. Ja, minst sagt. Det är udda. Så den är väldigt, väldigt högupplöst som du sa. Just det. Den går att få med Core i3, i5 eller i7. Där i7 var nytt, visst var det så? Ja, i7 var nytt bara upp till i5. Precis. Ja. Och det är ju Haswell Ult. Ult. Som det handlar om då. Ja. Deras... Vad är det, 15 watt? 15 watt TDP. Precis. 408 GB RAM, 6428, 256 eller 512 GB SSD. Sen går det givetvis inte att kombinera som man vill, utan det finns massa olika SKU. Som ja, exakt. Så man kan tänka, så tänk i7-erna kommer väl mestadels med 80 GB och de högre kapacitet. Vilket är jävligt dumt egentligen, för att jag kan tänka mig att det finns en målgrupp för folk som vill köpa alltså, i3-or med 8 GB och ja, absolut, som inte behöver den här processorn. Men det brukar inte dyka upp det. Nej, till exempel. Det är synd egentligen. Ja. Det är en digitizer på som inte kommer från Wacom utan från N-Trig. Ja, vilket fick digitala konstnärer att gå i spin. Mm. Jag är inte det. Jonas har ritat en T-Rex som några av er kanske har sett på Facebook. Men det är ungefär där det tar slut, känner jag. Ja, precis. Jag känner mig väldigt stött av att den inte har 1024 pressure points nu. Nej, jag tror att 256 är nya. Det är alltså det är en fjärdedel. Typ. En fjärdedel. Ja, det är inte bra. Vi har ingen aning, men enligt uppgift så finns det potential att det blir sämre. Men enligt uppgift så handlar det också om att Wacom bygger på tjockleken. Ja, precis. Så var det som, Och de vill hålla den här tunn, därför bytte de. Den väger 800 gram i alla fall, själva plattan. Och den kommer kosta från $800. Ja, för instegsmodellen då. Och då är det ju i3, 4 gig och 64 GB SSD, vilket betyder jävligt. Ja, kanske inte avskalat. Den modellen man vill ha helt enkelt. Jakob körde en Surface Pro 2, den han recenserade. Den hade 64 gig utrymme och han menar på att det är crap i längden. Alltså, om man försöker. Windows tar mycket, även om det tar mindre nu med nya uppdateringen. Men man försöker köra lite produktiva program. Jag menar, det här är en produkt som inte tävlar mot sig en iPad. Utan det här är en produkt som ska ersätta en bärbar dator, en ultrabook. Och då kanske man vill ha lite produktiva program. Vill man inte ha det, kanske man inte ska ha den här produkten. Nej, så 64 gig, klientunderlaget skulle jag säga. Ja. Det är i alla fall kul att se att de verkligen gjorde någonting nytt med Surface nu. Till skillnad från tvåan som var i princip en det var en ny CPU. Precis. Liksom. Ja. Men den ser väldigt annorlunda ut. De har även gjort om till exempel här Type Cover. Ja, just det, precis. Så det sitter med ännu fler magneter så det sitter ännu bättre. Kickstandet är friktionsbaserat nu. Ja, just det, precis. Så det är i princip steglöst. Precis, kan ställa det i vilket läge som helst. Det är inte för ett läge som det var på ettan eller två läger på tvåan, utan nu är det steglöst. Den här pekplattan på touchcoveret är ju mycket större nu. Ja. Så den var ju helt värdelös, tyckte jag. Ja, värdelös. Den på touch och type cover, den gamla. Useless. Ja, det är väl det. Det är i princip det. Ja, Jakob vill ha en. Ja, jag hört, vill han. Enligt uppgift. Ja, han pratar sig varm om denna. Han är mycket upphetsad. Så får vi se hur det går med det. Ja, precis. Så, men jag tycker det är en spännande produkt. Jag har själv varit sugen på en gång i tiden. Men jag ångrade mig någonstans längs vägen när jag insåg att jag behöver... Alltså, jag vill ha en bärbar dator istället med ett tangentbord som är bra. Just det. Och alltså, sen så är ju det här typecoveret bra för vad det är. Men det finns bättre tangentbord där ute till exempel. Så det blir så. Precis. Men intressant produkt ändå, som sagt, den tävlar inte. Det är ju mycket missuppfattningar det här, att har vi sett i tråden med. Ja, men varför skulle man köpa den här istället för en iPad? Den är dyrare och tyngre. Ja, men om du väljer mellan de två så bör du nog välja iPaden. För att det är snarare varför ska köpa den här eller den här ultrabooken. Exakt, det är liksom... Eller den här eller en MacBook Air. Ja. Det är lite på den nivån snarare.
Så iPaden är mer mot Surface 2 RT. Heter den RT ens? Jag tror det är bara Surface 2 RT. Nu. Ja. Den där som inte har vanligt Windows på sig, som har jättemånga appar. Den. Ja. Många tog ju för övrigt det här nu att de strök minivarianten som att det är lite spiken i kistan för RT. Det känns som det, eller hur? Ja. Att den skulle köra ett RT, men att Microsoft någonstans nu har bestämt sig för att RT kommer försvinna på sikt och därför vill vi inte lansera en ny produkt med det. Om det är sant eller inte vet jag inte, men det var många som tolkar det så. Precis. Vilket jag tycker ändå är rimligt. Det har också varit mycket diskussioner om det. Jag känner ju att de senaste generationens Atom gör allting med en x86-baserad platta med fullt Windows 8 på, som en platta med Windows RT på gör. Det är mer eller mindre samma batteritid, det är samma eller bättre prestanda. Man har alla apparna i App Store, plus att man får möjlighet att köra desktop-mjukvara om man vill. Exakt. Så, ja. Ja, det känns som att de fördelarna som fanns hos RT, det vill säga det lägre priset och den längre batteritiden, det är inte riktigt där längre. Liksom. Det känns som att x86-baserade plattorna är i fatt på typ alla fronter. Ja. Och varför då köpa det här lite mer instängda operativsystemet RT då, jämfört med det? Ja, det verkar ju tämligen onödigt. Men det finns säkert folk som har idéer där som jag inte har. Så ja, ni kan ju göra det. Då, Lian Li. Ja. Satsar inte på surfplattor. Nej, de satsar på skrivbord istället. Mm. Och de har ju gjort skrivbord förr i tiden. Alltså vanliga skrivbord, stora skrivbord. Ja. De var jätteotympliga. De kostade jättemycket pengar. De var väl... Jag ser en bild framför mig hur det såg ut. Det var ganska alu. Och så gick det ut en utbyggnad så här. Och en hutsch liksom. Såldes väl säkert 3X i Sverige. Mm. Bara en bekant till mig köpte ett. Vad skit. nu ska de i alla fall göra det här samma stuk som Red Harbinger gjorde med sitt skrivbord med integrerat chassi då, så man kan bygga in sina komponenter direkt i skrivbordet, för då behöver man ju inte ha något chassi. Det är hur bra som det är. Ju awesome alltså. De ska visa upp dem här på Computex, men de är faktiskt redan lanserades. De lanserades faktiskt igår, såg jag på deras Facebook-sida. Det kommer två modeller initialt. En heter DK01X. Den får man plats ett system i, ett moderkort. Man kan ha två alltså. I DK02X så får man in både ett fullstort moderkort och ett mini-ITX och dubbla nätverk. Så du kan köra en dator här. Kan ha sin server en... kanske? Exakt. Eller sin NAS? Ja, varför inte? NAS, jag förstår inte varför man skulle vilja ha det i skrivbordet. Nej, men man kan göra det med den dubbelsystemlösningen. Jag ser fram emot att titta på detta på Computex. Ja, det så, jag måste faktiskt säga att det såg ganska ballt ut. Det var så här härlat glas då som systemet var under. Så det är lite USB-portar där fram och lite hållare för tangentbordet. Jag vet inte varför man skulle vilja... Ja, det finns. Det finns en lilla. Men vi klämmer på dem på Computex tycker jag. Lian Li. Absolut. Framtidens ALU-företag. Kan man säga. Ja, det är de faktiskt. ALU. De gillar aluminium. Mycket ALU ska det vara. eBay. Ja, han blivit drabbat av intrång där någon har snott åt sig deras databas, användardatabasen. Ja. Med krypterade lösenord, men även namn, adresser tror jag det var, lite sådana saker. Som vanligt när det här händer så är det tråkigt och det blir lite panik. Ja, det ännu en i, nu kan man bara bocka av dem en efter en. Liksom. Det känns som alla stora företag blir drabbade av det här också. Fast det är inte så konstigt med tanke på att de kanske blir targetade ganska hårt också. Så är det ju garanterat. Finns det någon säkerhetsbrist i uppväxten förr eller senare? Och sanningen är att de allra flesta har någon brist. Ja. Så enkelt är det. Men så var det med det i alla fall. Den är ute på nätet och cirkulerar den här listan. Jag har sett att man kan köpa den för någon bitcoin eller vad det var. om man nu vill göra det. Så kan man leta upp folks hashade lösenord där och titta på dem. Ja. Till exempel. Precis. Som vanligt, bra idé att byta lösenord. Även om det är hashat och krypterat och så vidare så, ja. Så det finns en risk att någon i framtiden kan lyckas knäcka det här. Och då är det trevligt att ha bytt sina lösenord. Ja, exakt. Sen köra lite olika lösenord på olika sajter och sådär som vanligt. Eller använda någon sån här program, password manager. Som håller reda på de här så långa lösenorden. Precis. Ja. Eller så kan man... ha som, var det inte, jo men det var eBay nu när jag försökte byta lösenord där. Man inte får klistra in sitt lösenord. Det får man inte när man ska byta utan man skriver in manuellt. Konstigt det är, alltså. Det är bra. Sånt gillar jag. Ja, men det om det i alla fall. Mm. Glider vidare. Microsoft igen. Microsoft. Oh! Xbox One! Yes. Just det.
Det här blir ju kul att snacka om faktiskt. Det är ju E3 snart och i samband med det så tycker Microsoft att de ska lansera en nytt Xbox One-paket utan Kinect. Ja. Där de sa att de inte skulle göra för Kinect skulle finnas på alla system och för det skulle... Utvecklarna skulle veta att det alltid fanns en Kinect där, vilket gör att de kan använda det i sina spel. Och no more! Så är det. Jag tycker så fruktansvärt synd om de här spelutvecklarna nu. Som, det sitter ju fortfarande ett gäng olika studios och gör så här, det här Uber Kinect-spelet. Alla kommer att ha Kinect, vi kan koda in det, vi kan bara utgå från att ni kommer att ha Kinect. Nu bara, vem fan kommer köpa en Xbox One med Kinect om den kostar $100 mindre? Det är ju extremt få, känner jag på. Ja. Som kommer. Alltså, och... Jag förstår varför Microsoft gör det. Och antagligen så har försäljningen av Xbox One varit kanske till och med sämre än vad man har trott, så att säga. Eftersom de tar det här faktiskt radikala beslutet. Jag förstår varför de gör det. De måste upp försäljningen och de måste kunna konkurrera med PlayStation 4 på prisfronten. Ja. Men det är så sjukt tråkigt beslut ändå. För att helt plötsligt så här, Xbox One var unik för alla som köpte en sån hade en Kinect. Det var en så, alltså du kunde göra ett spel till Xbox One exklusivt och veta att alla som köper det här kommer kunna använda det tillsammans med Kinect. Det fanns en potential där som i sig inte varit utnyttjad, men den fanns där. Och nu, nej. Ingen kommer ju lägga massa miljoner på att utveckla ett spel skräddarsytt för att använda Kinect. För att då helt plötsligt så vet de inte hur många som kommer köpa det. Nej. Och det är så att hela den fördelen bara, pff, ja, it's gone. Med tanke på hur mycket Microsoft har pratat om Kinect och just liksom, det här är vår grej, det här är vår liksom, ja, det här är varför du ska välja en Xbox One till väldigt stor del över någon annan. Och så bara nej. Nej. Så jag förstår varför de gör det, men samtidigt tycker jag det är ett sjukt tråkigt beslut av Microsoft. Ja, verkligen alltså. Och de måste fan vara bra desperata alltså när de tar det här, känner jag. Det satt långt inne, det kan jag nästan lova. Fan alltså. Det har varit en hel del kappvändande från Microsofts sida på Xbox One. För mycket. Ja, för mycket. Det tappar trovärdigheten alltså. Att de hade någon plan från början, det känns... Ja, jag vet inte. Jag förstår att de vill anpassa sig efter kundernas önskemål, men de vill inte anpassa sig till alla kunders önskemål. Nej, precis. På varje enskild punkt, alltså. Sen borde de ju kunna sett den stormen mot DRM-delen, exempel. Jo, liksom, det är ju någon som inte hade tänkt till innan. Nej. Men ja, så är det i alla fall. Det kommer en Kinect, den kommer kosta $300. 399 för $400, ja. För den utan Kinect då. Vilket är samma som MSRP för PS4 i USA. Så de går head to head där helt enkelt. Men vi i Sverige behöver inte bry oss, för den kommer inte hit förrän i september. Nej, precis. Får vi se om det bara kommer den med Kinect i början. Så får vi vänta ett halvår till den utan Kinect. Who knows? Bland Microsoft, ibland. De slopade även kravet för Xbox Live Gold om man vill köra Netflix och de här streamingtjänsterna. Precis. Det var ju ett krav tidigare. Så det är... Även Internet Explorer vill jag minnas låg bakom paywallen. Vi gjorde det där. Men det är också antagligen ett svar på att Sony har dem gratis. Exakt. Vi glider vidare och pratar istället om Zenimax. Ja. Som nu gör verklighet av sina hot, kan man säga. Och stämmer Oculus VR. Exakt. Det de menar är ju då att Carmack är det handlar om. När han började på Oculus så tog han med sig en del hemligheter dit, eller en del av Zenimax VR-teknik som de kallar det. Och dessutom så menar de att de som företag har hjälpt Oculus väldigt, väldigt mycket under tiden av den här utvecklingen och då inte fått något betalt för det. Ja. Och det de menar med att de har hjälpt är att Carmack har hjälpt. Och det här kan man ju se på olika sätt. Ur en moralisk synvinkel tror jag de flesta i forumtråden är överens om att det här är ganska märkligt och att de egentligen mest gör det här för att helt plötsligt finns Facebook med bilden och har en jävla massa pengar. Men jag satt och läste en del i den här PDF:en som dokumenten har lämnat in. Och jag skulle säga att det finns en möjlighet att de kan få igenom det här. Ja, det är så va? Ja, för att om de inte ljuger rent ut med de bevisen och lägger fram e-post och sådär, vilket är svårt att se att de skulle göra det ganska vågat, så har Carmack hjälpt Oculus en hel del under tiden han jobbade på Zenimax. Jag menar, det verkar vara ställt utom allt tvivel. Ja, just det. Så frågan är vad det står i hans kontrakt då, om det han har gjort anses att han gjorde det privat eller att han gjorde det för Zenimax och vad som i så fall gäller. Som sagt, moraliskt åt sidan, men rent juridiskt så kan de faktiskt ha någonting som kan fungera här, Zenimax. Och Oculus gick ju snabbt ut fortfarande och säger så här att de har inget case mot oss. Nej. Liksom. Men det ska bli intressant att se. Det beror ju helt på hur rätten ser på de här, vad som har hänt då och vad Carmack egentligen har gjort och om han har gjort det för Zenimax eller vid sidan av. Ja, precis. Så att säga.
Men något som jag förstår, om det här nu stämmer, var att Carmack hjälpte Oculus väldigt mycket mer än vad jag trodde han hade gjort. Ja, precis. Jag fick också typ verkligen mycket från början. Ja, liksom. Med hur sensorer skulle integreras och sådana saker. Så han har varit med länge. Och det hade inte jag fattat innan. Nej, inte jag. Det kanske är för jag var dåligt påläst bara. Ja, det har ju snackats en del om Carmack i samband med Oculus. Att han egentligen bara har förespråkat VR väldigt mycket. Och sagt, ja men vi ska bygga in det här i Doom 3 och lite test där. Men inte just att han har varit med så pass mycket från grunden liksom. Men det är i alla fall ett väldigt intressant, det finns på nätet att läsa den här, vad heter det, stämningen. Ja, just det. Man kan läsa igenom själv, så får man själv bilda sig lite uppfattningar. Men ja. Intressant i alla fall. Det blir intressant att se hur det går. Sen så Oculus är ju lite av allas favoritföretag, men de har ju onekligen tappat sin glans lite med den här Facebook. Det var många som var upprörda där. Det är ju faktiskt så. Får vi se vad som händer. Vi har ju Development Kit 2 på väg någon gång här nästa 2 månaderna kanske. Hoppas det dyker upp nu i sommar. Ja, om det inte går skogen med allt. Så det kan ju vara kul att testa. Se vad som händer. Vi kan se om vi får en stor like-tumme. Ja, troligtvis bara. Så är det. Ska vi glida vidare och prata om Steam, Valve, Gabe. Inte Gabe. Nej, Gabe har utvecklat det här systemet då, så att man kan streama spel från en dator till en annan. Gabe har utvecklat 3 system, därför har Half-Life 3 kommit fram. Exakt. Så är det. Yes! Äntligen! Cool fot. Ja. Cool fot, ja. I alla fall, Steam inom streaming har vi pratat om innan. Yep. Och nu har det öppnats för alla. Ja. Man behöver inte vara med i beta-programmet längre, utan it's there for everyone. Ja. Woohoo! Det är ju bra nyhet, verkligen. Jag var med i den här stängda betan på slutet. Du var med tidigare. Jag var med tidigt. Jag testade lite. Jag testade, gjorde en artikel om det för de som minns precis när betan var färsk. Fungerade men hade sina brister. Jag testat igen sedan dess och det fungerar mycket, mycket bättre nu. Ja. Jag tror framför allt för hårdvaruaccelerationen fungerar. Så det är lättare att driva runt det. Det är väldigt stor skillnad från spel till spel. Till exempel fungerar Borderlands 2 jättebra. Ja. Skyrim fungerar fortfarande jättedåligt. Så det verkar skilja ganska mycket från spel till spel. Men generellt tycker jag att det finns en potential där. Och jag tror att det kan bli väldigt bra om de fortsätter jobba på det. Ja, precis. Så får vi väl se. Det är en intressant teknik i alla fall. Att det funkar liksom över hela Steam-biblioteket i princip. Men det är ju, jag har sett att det finns, det här går ju inte att spela CS med, det är för mycket latency. Det är inte tänkt att spela CS Nej, med. Det är inte det. Jag skulle säga att det är mer tänkt för kanske, för mig som gärna slänger mig i soffan och slölirar någonting själv på kvällarna. Ja, precis. Utan att för den skulle kanske vilja ha en fullblods PC kopplad till TV:n. Exakt. Och då kommer någon och säger, men dra en HDMI-kabel då. Jag är ledsen, men alla bor inte så man kan dra en HDMI-kabel på ett enkelt sätt från datorn till TV:n. Jag förstår att det är många som har svårt att förstå det. Ja. Jag fick veta det på Twitter. Folk var väldigt oförstående. Men alla har inte den möjligheten eller den lust att göra det ens. När jag bodde hemma, då hade jag min dator här och min TV här. Det var andra tider kan man säga. Jag bodde hemma i ett rum. Ja. Nu har jag fler än ett rum. Så det finns absolut en marknad för att kunna spela på TV:n utan att behöva ha en dator fysiskt kopplad till TV:n. Ja, precis. Eller en speldator då. Exakt. Och titta bara på att kunna använda exempelvis en surfplatta eller något sånt där och kunna streama till den. Ja. Typ lite simplare spel. Precis. Ja, men det är ju jättekul. Ja, det ska bli intressant att se vad som utvecklas med det här och liknande tjänster ska jag exakt säga framöver. Nvidia trummar ju hårt fortfarande på kilen alltså. Kör rätt hårt alltså. Det ryktas ju med en ny kil. Ja, det gör ju det. Vi ser om det blir en 2.0 eller någonting där. Det är spännande. Ja. Ska vi glida vidare och prata lite mer spel kanske? Wolfenstein, New Order har lanserats. Exakt. Vi snackade om Wolfenstein för ganska precis ett år sedan. När det unveilades då. Att det är svenska Machine Games som utvecklare. I grunden Tech 5, den här grafikmotorn som id har utvecklat. Rage. Rage, id. Precis. Zenimax. Carmack. Kommer ni ihåg det här problemet som fanns med Rage? Med så här texture poppins och sånt där. Det finns i Wolfenstein också. En stor del av Tech 5 är ju att den använder megatexture som är extremt stora texturer som inte ska loopas då. Och det finns även en ganska avancerad kvalitetsskalning inbyggd i Tech 5. Just det, precis. Som gör att den strömmar in mer
detaljerade texturer allt eftersom beroende på vad systemet klarar av. Om ni kommer ihåg, Rage från början hade inte ens ordentliga kvalitetskontroller för hur man ville att spelet skulle se ut. Utan den satte ett mål som var 60 fps vill jag minnas. Och sen anpassade den dynamisk grafiken efter det hela tiden. Och det lät ju i teorin jättebra, i praktiken funkade skit. Så sen så kom det lite mer inställningar då, som gjorde att det blev lite mer lättanvänt. Men i alla fall lite samma problem här. Det är tydligen då att man går in så tar det ett tag innan texturer laddar in. Och för vissa tar det lång tid, vissa laddar inte in alls. Nej. Det är grafikproblem med framförallt AMD. Ja, även Nvidia har en del problem. Men med det åt sidan så verkar vissa tycka det är ett skitbra spel och andra tycker det är ett skitdåligt spel. Ja, precis. Det är lite väldigt polariserat. Brett spektrum. Det är det. Så, men gillar man lite så här, lite mer åt hjärndöda hållet skulle jag säga, run and gun shooting. Och se mer oseriöst. Ja, precis. Ja. Det är ju med glimten i ögat får man ändå säga. Det är liksom nazisterna finns kvar på 60-talet och... Ja, är det... Och vad är han heter som han är? Blaskovic. Ja, just det. DJ Blaskovic. Ja, BJ Blaskovic. BJ. Ja. Så det är i alla fall samma antagonist om så, genom alla spel. Och på något sätt så ska det finnas någon form av röd tråd genom det ursprungliga spelet från 92 eller vad det är. Hela vägen fram liksom. Genom Return to Castle Wolfenstein till Wolfenstein som kom 2009 till... Ja. Men vissa verkar ju gilla det som en järndöd action bara röja på. Och andra verkar tycka att det är lite för järndött och... Precis. Det är ganska polariserat. Men ändå, det finns ju inte jättemånga Tech Fire-spel där ute, va? Det gör ju inte det. Jag tror att det ska finnas ett till som jag inte vet om det har släppt än faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men ja, det går ju att räkna på en hand i alla fall. Det gör det. Men är det inte så att när Cinemax köpte id så sa de att de ska ha det som en intern motor? Yes, de ska inte licensiera ut den längre. Nej. Vilket gör att det är väldigt få spel som använder den. Ja, exakt. Så det blir nog inte så jättemånga Tech Five-spel. På gott och ont. Alltså, det verkar som att... Jag har svårt att tro att Carmack har gjort en dålig grafikmotor. Han jobbar inte så. Däremot så tror jag att det kanske är prioriteringar med Tech Five som gemene gamer inte riktigt håller med om. Nej. Jag menar, Carmack, han är latency och stabil hög framerate. Det är liksom... Det är hans två hjärtefrågor. Det är det viktiga, liksom. Och det är inte säkert att alla håller med om att det är envist alltid hjärtefrågorna. Jag tror det kan vara lite där det handlar om. Men folk gillar att ha kontroll. De gillar att sitta och fippla i sina grafikinställningar. Och då får Carmack panik. För det kanske påverkar hans latency. Ja, men så är det ju. Det är därför han gör det så bra ändå på Oculus. Ja, ja, för precis. Där är latency A och O. Ja. Annars bor man illa, som Jonas. Exakt. Kräks. Ja. Det nära bra. En gång. Ja, det har det faktiskt. Han mådde inte bra då. Alltså. Ja. Men så är det. I alla fall kul. Alltså, jag ser fram emot att spela Wolfenstein. På grund av dig så kan jag inte spela Wolfenstein för jag måste spela igenom Mass Effect först. Sorry! Emil sitter och spelar Mass Effect, jag klarar precis tvåan. Jag har börjat på ettan nu, några år men senare. Men du tyckte ändå det var okej. Jag tycker ju att det är kul, det är det som är grejen och därför måste jag spela. Och det är inte som att bara, jag ska sätta mig ner och spela igenom Mass Effect 1. Det är inte som att det är ett kort spel liksom. Nej, dessutom så vi har ju pratat om det här GUI:t i Mass Effect 1. Det är ju lite panik på det. Det är alltså. Jävlar alltså. Jag fick sån ångest förstår jag. Det kommer bara, okej, får jag något tutorial? Nej, det får jag. Okej, ja men... Ja, precis. Nej, det blir bättre i tvåan och trean. Ja, men det känns i alla fall tryggt på något sätt. Jag spelade tvåan för flera år sedan egentligen. Och sen så, av någon anledning la jag det på hyllan. Och sen, nu först spelade jag klart. Då fick jag börja från början givetvis, för jag kommer inte ihåg vad jag hade gjort. Men tvåan var bra, jag gillade det. Ja. Det var betydligt bättre än ettan tycker jag på många sätt. Så nu håller jag på med trean. Jag vet inte vad jag tycker om trean än. Det är lite blandat. Ja. Jag vet inte, GUI:t är typ som tvåan fast jag förstår inte hur de har... Det är som att GUI:t inte skalar, kanske finns en inställning för det här, men att det inte skalar med upplösning. Jag kör 2560 och typ konversationsväljaren är typ så här stor längst ner i mitten. Så att ofta så ser man inte den typ. Den har någon suspekt blå färg som flyter ihop med allting. Så den bara kommer upp och så bara, det händer ingenting på min skärm. Varför står folk bara och tittar? Ja, men då vill jag att jag ska säga någonting som jag typ har missat. Det är jättekonstigt. Det är som att de har gjort en dålig port på något sätt. Alltså det är liksom... Jag tyckte ettan kändes som en lite så halvtaskig port. Men ettan var väl kind of konsolport? Ja, det måste vara. Det kom väl till 360 och PS3 långt före det kom till PS3. Jo, för det är ju något företag som frontas i splashscreen från början som är troligtvis de som har portat det. För mycket av gränssnittet liksom är väldigt så här, wow, det här ska man inte använda mus och tangentbord till ungefär. Men det är något med 3M med grafiken. Den är liksom lite för skarp. Jag vet inte, svårt att förklara. Men de hade tagit bort det här filmgrainen i 3. Ja, det verkar inte finnas i 3, men i allmänhet, jag vet inte. 3 är ju grafiskt snyggare skulle jag säga än 2, men det är nog inte riktigt samma feeling i grafiken. I alla fall, Mass Effect-serien, väldigt bra spel oavsett.
Är det bara jag som irriterar mig på hans voice acting? Att han låter som han är träig. Han är så jävla träig. Jag trodde det var ett skämt för att det skulle bli bättre. Du sa, nej. Han typ så här, lite sen, inlevelse nu. Han står typ så här, liksom så här, bara okej. Ja, alla dog. Du förstår väl att jag är upprörd. Man bara så här. Ja, du ser inte så jävla upprörd ut, men... Och sen när man har sån här konversation och han ska vara le. Ja. Då får han få... Alltså, man mardrömmar av hans leende. Oj, oj, oj. It's bad. It's very, very bad. Har de samma voice actor genom alla spelare? Jag tror det. Ja, jag tror perfekt. Det. Fan vad grymt. Mass Effect i alla fall. Ja. Eftersom inte har spelat det är väldigt, väldigt bra spelserie. Det finns ju ett nytt slut enligt uppgift i 3:an också. Ja, just med den delsen. Jag har inte kommit dit än, så pratar jag inte om det. Står att se. Nästa vecka släpps Watch Dogs också. Mm. Kan vara värt att nämna. Det har ju varit försenat. Det är en stor hype om Watch Dogs som jag har ingen aning om hypen bygger på någonting. Eller bara för att de har en stor PR-kassa. Ja, precis. På något sätt så kändes som hypen från början bestod av... Åh, fan vad snyggt det är grafiskt. Och jag vet inte, gameplaymässigt vet jag inte om jag känner mig så jättelockad. Nej, jag vet inte heller. Vi får se, helt enkelt. Jag menar, det kommer ju... Vi 30 kommer ju FPS troligtvis på konsoler, få... folk är upprörda, ja. Har jag noterat. Kanske kommer att spela på PC, eventuellt. Passa. Du har en HDMI-kabel kanske? Det ska jag göra, absolut. Jag bara ett hål, min vägg. Riktigt. Sen kommer jag få förluster för att HDMI-kabeln är för lång. Det är så här små... Ja, det hänger sig typ. Ja, fan. Det blir inget. Är det något mer på spelfronten vi ska prata om? När vi ändå är i farten. Jag funderar på om det var någonting mer som hade släppts. Det är säkert om det som har släppts. Ja, men det är garanterat. Nej, inget så här på rak arm som jag... Blir inget? Nej, jag tror inte det. Så. Vi kan prata om lite testlabb istället då. Ja. Vi har ju till exempel EVGA Supernova G2. Ja, som stod här bakom tror jag, förra veckan. Ja, det gjorde det precis som en liten teaser. Vi är ju duktiga på att göra teasers av produkter. Ibland ser ni dem, ibland ser ni dem inte. Precis. Men det var någon som var lite skarp, ja. Skarpsynt där och kunde plocka ut den. Ja, Supernova G2 i alla fall... Jättebra nätaggregat, verkligen. Kom lite oväntat faktiskt. Under skalet så baseras det på en Superflower-plattform. Samma som deras Lidex Gold. Vilket var det första vi försökte ta in egentligen. Hur länge som helst. Men efter typ 2 månader och hände ingenting så bara, vad fan. Sen tror jag det var du som sprang på det här Supernova G2-agget. Som i princip är samma agg på insidan. Fast ännu bättre för de kör bara japanska kondensatorer. Vilket oftast är dyrare. Och billigare också. Och billigare. Så för 1000 spänn får du 750 watt med den här Lidex Gold-plattformen under då. Och den är jäkligt bra. Det är 8 plus gold, visst, det är inte platinum, men who the fuck cares egentligen? Alltså den procenten extra. Då får du jättebra spänningsreglering, väldigt lågt ripple, bra inkopplingsmöjligheter. Och man kan köpa såna här individuellt slivade kablar för de som gillar sånt. Liksom. Ja. Och sen är den semipassiv också, det vill säga att fläkten inte snurrar i låga laster. Det är jävligt bra köp helt enkelt. Och den finns inte i lager någonstans. Nej. Men det kanske kommer i lager snart. Kan jag hoppas det i alla fall. EVGA är ju lite dåligt representerad i Sverige överhuvudtaget. På grafikkort är de ganska bra. Jag tror Andreas hade kontakt med någon på EVGA nu efter recensionen och allting så här. Och så bara bla bla bla. Ja, det kanske finns en chans att ni får öka försäljning nu med det här. Så ja, ni kan ju kontakta lite OF. Liksom. Han tipsar lite sådär. För att de typ så här. Ja, det kanske vi skulle göra. Och sen bara nej. Nej, okay. Nej, skit i det då. Det blir bra. Det är ju inte så att ni har ett skitbra agg för pengarna och säkert skulle kunna sälja det. Nej. Nej, de är ju ett riktigt guldläge. Det får man ändå lov att säga. Det fick i alla fall toppklass. Det är det andra agget som någonsin har fått det i Tesla. Mm. Men det verkar vara ett riktigt, riktigt bra agg. De har gjort det mesta rätt. Ja. Det... Och återigen, Superflower. Jag gillar Superflower. Ja, de verkar göra... Vi testade ju det här PC Power and Cooling-agget tidigare också. Och det var ju också en Superflower-plattform. Men de verkar kunna sitt skit helt enkelt. Och det gamla NZXT-agget som vi också testade. Ja, just det. Hail 90. Ja, det var också... också sjukt bra för sin tid. Ja. Också en Superflower-plattform. De har en bra track record i vårt testlab helt enkelt. Ja, helt klart. Även en skärm har blivit testad av vår frilansare Thomas Ytterberg. Den heter, nu kör vi, Philips 272C4QPJKAB. Ja. Den på Philips som namnger skärmarna. Sparken, ja. Nu. Alltså, är det världens sämsta namn? Ja,
Alltså jag blir nästan upprörd över det. Skärmar brukar generellt sett ha jävligt dåliga namn. Det här är rekord. Men det här är fan rekord, alltså det är det. I alla fall, den här 272 och så vidare. Det som gör den är lite intressant att den är väldigt, väldigt billig. Det är en 2560 IPS-skärm. Ja. Och den kostar mer eller mindre lika mycket som många av de här Korea-skärmarna. Fast du då får, den är svensk såld, du får svensk garanti och du får pixelgaranti och hela det här klabbet. Och du får en mer... Jag ska säga standardiserad kvalitet på panel. Det är ju lite lotteri med Korea-skärmar. Man kan få en bra eller en dålig eller sådär. Men här får du mera standard. Nackdelen då, den går ju inte överklocka som många vill göra med sina Korea-skärmar. Nej, just det. Men å andra sidan så får du mer garanterad nivå på exakt. Funktion. Thomas gav den i slutändan bra produkt. Just ja. För att för den som vet vad man vill ha och inte vill ha, för den har lite mjukvarubuggar och sådär, så levererar den bra bild och mycket för pengarna. Ett bra alternativ till Korea-skärmar. Precis. Och precis som Korea-skärmarna så har den ett skitdåligt stativ. Ja. Vilket verkar vara något så här, det går inte att göra bra stativ. Det går inte att vrida den eller någonting och den står snett. Alltså den, liksom, stativet är snett och det går inte att göra någonting åt i princip. Ja. Så tips är att köpa någon form av VESA-kompatibelt fäste eller någonting. Ja. Eller lägga under en papper. Högtalar vi det minnas bara. Crap de la creme också. Ja, det var... Och återigen, menysystemet var tydligen bland det värsta som låg i sin... Det är ju våran utvecklare här som på besök. Och han kopplade in sin laptop till den där skärmen och försökte få starta den bara. Och, ja, jag tror inte jag sett en så frustrerad människa på länge. Hur gör man ens? Liksom? Det är ett touchknappar som inte syns och typ inte fungerar och allting är bara... useless med menyn och mjukvaran i skärmen. Så det får ju nästan den här Asus PQ321 att verka som en jäkligt användarvänlig skärm. Ja, och den är riktigt dålig alltså. Så är det. Men i alla fall, för den som är på jakt efter en väldigt billig 560-skärm och inte vill ge sig in i Korea-lotteriet så är det en bra alternativ, yep. Helt enkelt. Jag testade även lite billiga luftkylare. Ja. Vi pratade om det för några veckor sedan. De står bakom mig, två av dem i alla fall. Arctic Cooler-kylen får inte vara med, för den kartongen är lite one time. Det går inte att packa ner. Det är en sån här plasthylsa i princip bara. Körde igenom dem i alla fall. Ja. I våran kylartest-rigg. Och båda de två bakom mig är egentligen Cooler Master och Silverstones varianter. Utmärkta på varsitt sätt kan man säga. Cooler Master är enligt mig kanske en mer välbalanserad kylare. För den offrar lite temperatur för att ge en mer behaglig standardljudnivå med standardfläkten. Silverstones fläns verkar vara stort vassare dock, för att sätter man samma fläkt på dem så presterar den några grader bättre. Så Silverstones lösning verkar vara mest effektiva, men de har en ganska högvarvad fläkt som standard på, om någon anledning. Ja, just det. Den låter lite för mycket helt enkelt. Jag tycker kanske inte det alltid är värt att få de graderna lägre, men båda två är utmärkta. Den ena är lite bättre, den andra är lite tystare kan man säga. Ja. Så det var intressant, alltså man kan få otroligt mycket kylare för 300 spänn kan vi sammanfatta. Det är ju, jag menar den här Hyper 212 kylaren, jag menar går man in i kylningsforumet så är det alla den sådana. Alla pratar om. Även om det var end of life förra året, jag menar du ser, står ju fortfarande här bredvid oss. Alltså. Det är... De som kommer ihåg sommardatorn, ja. Ni vet, end of life, viktigt. Exakt. Men den kylan vi tog istället var ju då Silverstone Argon AR01, vilket precis. Också är en alldeles utmärkt. Framförallt monteringsordningen för AR01. Är riktigt bra. Det är typ alltså. Så här, man kan bygga hus med den här monteringen. Den är väldigt, väldigt bra. Även den här Arctic Cooling Freezer 7 Pro Revision 2 hade vi med. Den kostar mindre. Och den klarar inte riktigt av att driva våran... överklockade 2600K när man kör den i 7 volt, men annars går det utmärkt, till exempel vid PWM och vid 12 volt. Den låter lite mer, men å andra sidan är den sjukt mycket billigare, den är mycket mindre och ska man inte superklocka sin CPU utan bara köra standardfrekvens så räcker den utmärkt. Och därför så fick den även en bra produktutmärkelse. Jag menar, det är enormt prisvärd kylare och den kostar 170 spänn tror jag. Precis. Så köper man, bygger man en dator för egentligen hur mycket pengar, eller hur lite pengar som helst, så är det värt att köpa till den här kylaren istället för stockkylaren, för den gör jobbet väldigt, väldigt mycket bättre och tystare. Precis. Och anledningen att vi valde just de här tre, så att vet att det var lite diskussion, det är att vi kontaktade något försäljare och frågade vilka billiga kylare säljer bäst. Det var de här tre. Ja, exakt. Kollar man på prisjakt, samma tre kylare som säljer bäst, eller som är populärast bland de billiga. Det var det som var urvalet. Vi ville ta och testa radarkylare som folk verkligen köper. Det här är konsumentvägledning på hög nivå. Det är faktiskt det. Ja. Det känns bra att ha gjort det. Och det är inte så underligt då att alla tre fick utmärkelser när man ser det. För att jag menar,
folk, om man ser till den stora massan, är oftast inte dumma, utan de köper ju grejer som ger mycket för pengarna. Oftast. Det är så faktiskt. Oftast. Men det är väldigt intressant test måste jag säga. Mm. Vi brukar ju oftast testa lite mer högpresterande kylare, kanske vattenkylare eller lite dyrare luftkylare. Ja, liksom. Det var väldigt uppskattat. Det var många som sa att de ville se mer av det här, så vi ska väl kika på det. Det är lite issues faktiskt att testa kylare nu. För att inte ens våran numera fungerande AC klarar av temperaturerna riktigt här. Nej. Så från strax före lunch och resten av dagen så går det faktiskt inte att testa ordentligt, för det blir för varmt. Så man får vara morgonpigg. Det är lite problematiskt nu över sommaren, vet jag, att testa kylaren. Ja, det är sjukt. Det går alltså, om man har koll på grejerna, men det tar lite längre tid. Så vi får se hur det blir med det. Så börja nattjobba istället, helt ja, enkelt. Ja, får göra det. Vrida på dygnet. DMD, AMD, hade vi en liten intervju med. Ja, precis. Project FreeSync. Project FreeSync. Den här G-Sync-konkurrenten. Pratade med Robert Hallock, var det va? Precis. Haka Tracks. Tracks. Mm. Ja, jag tycker det var en ganska intressant intervju. Det är mycket så att slå sig på bröstet. Vi är bättre. Oh ja. Vi är licensfria. Så här mycket bättre blir det. Liksom. Så bra är så Project bra FreeSync. Är Project FreeSync. Nej, men det dök upp lite. Han slog hål på lite myter. Till exempel att FreeSync kommer kräva triple buffering. Det menar han att det stämmer inte. Det blir någon hopblandning där. Ja, just det. Och lite sådana saker. Så de som är intresserade av mer om FreeSync och den här dynamiska uppdateringsfrekvenserna kan ju kika där, ja. Så får vi se. Och jag vet att det är en motsvarande intervju på gång med Nvidia om FreeSync. Så då kan du liksom få jämnvikt här. Så det kan ju vara intressant att hålla utkik efter det. Exakt. Intressant, Robert. Vad är fördelar och nackdelar jämfört med G-Sync? Han pratar bara om fördelarna, glömde kanske nämna nackdelarna. Precis. Så det finns inga nackdelar. Nej, just det. För det är ju free och sync. Och sync. Ja. Mm. Men intressant, läs detta. Chassi har du testat? Jajamän, Fantex Ento Pro. Fantex har ju bara släppt ett chassi tidigare som heter Ento Primo. Det var så stort, kostade 2500 spänn och det rymde hur mycket som helst. Ett bra chassi helt enkelt. Ento Pro är tanken att det ska rikta sig mot mer gemene man helt enkelt, men som fortfarande vill ha plats för vattenkylning och lite mer högpresterande komponenter. Det kostar 1000 spänn och jag tycker de har gjort ett bra jobb med att skala ner Ento Primo till det chassit helt enkelt. Det är inte riktigt lika premium, det är plastpaneler på utsidan, det är sånt man får ta liksom. Och det är väl också kanske därför det inte fick toppklass som många bad om i kommentarerna sen. Ja, precis. Och jag klippte mig. Ja. Han har klippt sig, det är viktigt. Måste kommentera det många gånger. Tack. Jag tror enligt Metacritic har jag 7 av 10 för håret i alla fall. Har du det? Ja, 7 av 10? 7 av 10. Vad hade du innan då? Jag tror det var ganska lågt nere. Det var det alltså? Ja, jag tror det. Jag vet inte, det är inte så många som har betygsatt det tidigare. Men det här epitetet chassi-Jesus då, vad gör vi med det? Jag vet inte. Vi får lägga det på hyllan tills vidare helt enkelt. I typ 2 år. Ja, precis. Jag återkommer när jag växte ut igen. Ja, det är vissa problem. Det hände saker, herregud, vad ska man göra? Jag såg ljuset i slutet av tunneln och så klippte jag mig. Så var det. Det var det som har hänt i testlabbet. Precis. Vi hade lite annat på gång som tyvärr. Bland annat så skulle Jakob ha kikat på MSI's GS60, heter den va? Ja, just det, den här gaming-laptopen. Ja. Precis, med Maxwell GPU i. Men förvirringen var total och MSI kunde inte fixa fram den datorn helt enkelt. De bara, men ni kan få en med Kepler istället. Men det var ju hela poängen, var ju Maxwell. Ja. Nej. Så vi hoppade över det, kanske blir det i framtiden istället. Precis. Det är även lite andra artiklar på gång. Kanske inte ska prata för mycket om det, för vi har ingen aning om när de blir klara. Nej, precis. Men det händer lite grejer. Det ligger några. Precis. Där. För det som är nämligen på schemat är ju Computex som vi åker till nästa lördag. Ja, precis. Och det är den här väldigt stora datorkomponent, dator slash allting möjligt, mässan. Mässa. I Taiwan. Taiwan. Taipei. Där är det varmt och många tillverkare av komponenter har ju sina baser där kan man säga. Vilket är en fördel för oss som vill titta på nya grejer. Och de tar med mycket kosig stuff till den här mässan och man kan ha möten och man kan ha fabrikstorer. Ja. Ska ha en fabrikstor, ni ska få se vilken det blir. Men det ska vi i alla fall. Det är du och jag och Jakob som åker för redaktionen. Jajamän. Och vi ska filma och vi ska göra stuff och fota och det gamla vanliga. Jag hoppas att vi hittar kul grejer. Precis. Så det är ju vad som händer, inte nästa vecka, men veckan efter. Ja, exakt. Så, och det är också anledningen till, som vi nämnde lite snabbt sist, att
om 2 veckor då, när vi borde ha en fredagspanel, så är vi i Taiwan. Förra året gjorde du och Jakob en fredagspanel i Taiwan. Ja, precis. Vi reserverade deras konferensrum efter deras PR-avdelning hade godkänt oss som människor och personer. Så satt vi där 12:00 på natten efter något form av bröllopsmottagning som var där inne. Det var jättekonstigt. Vi får se om det blir likadant i år eller om det helt enkelt inte blir någon fredagspanel om 2 veckor. Ja. Det återstår att se. Men det ska bli kul, Computex. Ja. Ser fram emot hela allting utom 11 timmars flighten dit. Ja, precis. Det är väl det som är nackdelen egentligen. Rumpan. Aj. Ont. Ja. Ont. Så det ska bli trevligt. Ja, det blir fullspäckade dagar helt enkelt. Mm. Och väldigt kul att vi för en gång skulle vara 3 personer. Så vi kan täcka lite bättre. Precis. Kan äta mer mosburgare. Exakt, mosburgare varje dag. Det finns en mosburgare inne på mässan, det är därför man alltid äter mosburgare. Typ en påseflott liksom. Ja, gud. Speciellt när man får den här lilla kycklingbiten på sidan om. Som är typ istället för pommes. Ja, precis. Du får den här, man bara, här, du får en kycklingburgare. Och sen får du en kycklingbit. Och den här kycklingbiten är doppad i så mycket frityrolja att det liksom bara... man tar en tugga som bara rinner ner i knäpparna. Ja, det är helt sjukt. Som vi har sådana här fettfläckar på tröjorna där. Du vet inte vad det handlar om. Mosburgare. Vi har i alla fall massa möten och skit bokat. Det har vi. Utanför motbörjarna. Det har vi definitivt. Så det ska vi försöka pussla ihop alla de här resorna mellan de olika husen och ja. Försöka växla till oss Taiwan dollar också. Exakt. New Taiwan dollar. New Taiwan dollar. Inte den mest vanliga valutan tydligen i Sverige. Ingenting som Forex tillhandahåller normalt. Får man beställa. Ja. Det är det om det. Kanske. Ja, det är det som händer helt enkelt. Så får vi se som sagt. Blir det inte fredagspanel om 2 veckor. Så kan det ta ett tag innan nästa, för att sen så många hade åsikter om detta, men vi tänker ha semester i år med vad ni än tycker. Det händer att vi är lediga. Så det kommer kanske bli en panel till innan dess. Det är lite oklart helt enkelt, men det är svårt att säga. Ni kommer ju se oss på andra sätt säkert. Ja, fan. Får nog av oss på film efter den mässan, tror jag. Ja, så är det. Men tills dess så får ni väl ha det så jävla bra då.